Tjena YouTube, välkomna till en ny video. Jag har fått hem lite mer bytesvaror, lite gamla smällare och lite raketer. Så tänkte vi kan börja med smällarna. Det är ju ett öres, 100 stycken, från Svensk Fyrverkeriimport AB. Om den känner för att fokusera. Där. Det sa ju säger 87. De är ju väldigt, väldigt små sådana här ettöres. Väldigt, väldigt små. Jag tror det fattas även några i den, men jag har en drös. Kan fylla på med. Sen har vi två stycken olika Lilleputt från Linders. Det är också ettöres. 100 pack. Man ser ju skillnaden lite där på smällarna. Sen även här, den vit och den röd. Men det är också ett öres som ser likadan ut. Man ser även på baksidan att de är annorlunda. Den ena är lite äldre än den andra. Den har SAI 86. Och här står ingenting på den. Så jag är osäker på den. Men ja, två sådana också. Sen här har vi Hammargrens 3-öresskott. Det är ju storlek större. Den är fortfarande ihoptejpad. I 86 den också. Treöres har ju smält upp innan. Jag har till och med gjort smatterband av dem, så ni vet ju hur de ser ut. Om inte så hoppa tillbaka några videos. Ser ni hur de ser ut. Sen har vi magnumskott från Hammargrens. Det såg ju sig i 88. Det är ju sexpack. Dessa här. Som var trevlig. Kinaskott. Jag minns när jag sköt dessa när jag var lite yngre. Det var jäkligt roligt. Det är ju från Hanssons. De står där längst ner. Hanssons.se. 10 stycken. Ja, vad ska man säga om de säger 97. Dessa var ju på slutet har jag för mig. Eller de var med hela vägen till slutet. Så ja, 10 pack med sådana. Fortfarande inplasten. Kinaskott, Svea, lite äldre. Sådana har jag redan sedan innan. Men det är aldrig fel att ha lite fler. Sen även en lite nyare, eller vi kan kolla färdigt på den. Säg 93. Och denna har säg, nu också säg 93 i och för sig så. Och de har bara bytt designen antagligen. Men ja, de har ni ju sett innan på kanalen. Jag har en del sådana. Eller hade en del sådana. Sen här har vi raketsatser, två stycken. Som jag aldrig har sett förr. Men tydligen så existerar det företaget i Stockholm någonstans. Ska vi se. Viking Fireworks. Jag har aldrig hört talas om det märket faktiskt. Men det är i alla fall 6 stycken raketer i en sån. Denna saknar dock lappen där bak. Men det gör ingenting. Det är helt okej ändå. Och de är ju CE-märkta så de är ju inte så gamla i heller. Jag tror det stod produktionsår här bak tror jag. 2017. Så nej, de är inte gamla. Men de är roliga. De finns inte längre så. Why not liksom? Och jag älskar raketer så. Tänkte varför inte? Vi slår till. Men jag har ju försökt också filma nu i flera dagar. Typ 3-4 dagar i rad. Men stället jag skjuter på har blivit ockuperat av knarkare. Hobbyknarkare. Sådana som röker på och lite sånt skit. Så det har inte gått att skjuta någonting ännu. Det är därför jag gör den här videon före skjutningsvideon. Men jag ska försöka hitta något nytt ställe så vi kan få upp några fontäner och lite airbombs tänkte jag. Men ja, det var allt för den här videon. Har ni inte likat, prenumererat, kommenterat, gör det. Så syns vi helt enkelt i nästa video. Ha det gött allihopa.